och välkomna till dagens samtal i den här samtalsserien som heter Världens gnissel. Det här är vårt andra samtal i serien och idag ska vi prata om att det gått 10 år sedan kriget i Syrien startade. Och vi kommer idag att prata med de som var med på plats när allting började. Och vi har med oss Omar Shogre och Ghassal Al-Brudi. Och jag skulle vilja säga att i Syrien så har det handlar om vår tids värsta regimer och en diktatur som har varit med och, som slog ner egentligen brutalt de demonstrationer som började för 10 år sedan. Så egentligen är det inte ett krig som började för 10 år sedan utan det var massdemonstrationer. Men jag ska lämna över ordet till, som sagt, till de som var med på plats. Och jag skulle vilja börja med dig, Omar. Du är med oss från Washington faktiskt just nu. Berätta lite, vem är du? Vi hör dig inte, förlåt. Förlåt, det var mute-funktionen som man måste tänka på. Ja, exakt, vi var duktiga med mute. Jag växte upp vid kusten i Syrien, en liten by som heter Al-Baida, vilket innebär vit. För det var ju ganska många blonda människor som bodde där. Och nu är jag i Washington DC, pluggar på Georgetown University och jobbar med Syrian Emergency Task Force. Och mitt liv blivit format av kriget som hänt i Syrien, eller låt mig säga revolutionen som började i mars i 2011. Och idag är jag en person som försöker göra mitt bästa för att kunna hjälpa befolkningen i Syrien få sin frihet. Att kunna befria de politiska fångar som finns kvar i fängelset. Så det är det som identifierar mig mest. Du var väldigt ung för 10 år sedan och det hände dig en ganska hemsk händelse. Vill du berätta om det? Ja, så jag har fått ett telefonsamtal i mars 2011 och det var min kusin, min favoritkusin som jag älskade med, som var min bästa vän som vi köpte samma första motorcykel med, som vi åkte första hamburgare med, du vet, åt första hamburgare med, och min närmaste person till mig sa: Omar, kom, det är fåglar som samlas. Och då visste jag att det var en coded words, you know, för att du får inte prata någonting om demonstrationer eller politik i Syrien. Och då fattade jag att det finns någon demonstration. Det första demonstration som händer i vår by. Så åker jag till stan och där finns det 30-40 000 människor och jag är världens socialaste kille. Och du vet, skulle säga att för mig som ung person har varit lite om att vara med i gänget. Du vet, alla mina klasskamrater är där, min bästa kusin där. Tänk om jag inte är där med. Om jag går till skolan dagen efter och alla snackar om det och jag har ingenting att snacka om, det är inte lika kul, right? I Sverige, om man blir inbjuden av sina klasskamrater till en fest men man tackar nej, man blir inte inbjuden igen. Samma sak gäller när jag måste vara i första demonstrationen för att jag ska kunna hänga med i samtalen i skolan. Och då går jag till första demonstrationen, där finns så mycket människor. Och jag är så taggad att kunna bara säga det de säger, vilket var så vackra ord. Jag hade ingen stor förståelse till demokrati, frihet, diktatur. Hade inte så stor förståelse för det, att bara jag visste att frihet är ett positivt ord, diktatur är ett negativt ord. Det var det enda som jag hade i hjärnan. Så var jag med i demonstrationen och människor säger det positiva ordet frihet, så hoppar jag med dem, och den goda känslan man får i en demonstration när man hoppar och säger frihet, och man hoppar så högt att man kan bara catch the sky med dina händer. Och då hade jag inte riktigt fattat brutaliteten av regimen. Jag hörde om det tidigare, jag visste att det fanns. Men om man inte upplever det själv, då har man svårt att relatera, svårt att tänka på det, att föreställa det. Men jag växte upp i en familj där min pappa var ju militär i 25 år. Han var pensionär i 2011, men du vet,
jag växte upp med en militär, så att han har ju tagit hand om mig hela tiden, så en polis kommer aldrig skjuta mig. De kan vara lite grymma människor, de kan vara ju tuffa, men det innebär inte att de ska slå människor eller skjuta människor. Kan tänka, nej absolut, tänk att svensk polis ska gå på gatan och skjuta människor som demonstrerar. Det är inte logiskt, sant? För mig det var inte logiskt heller tills jag såg det. Jag ser bara massa soldater skjuter människor som står i demonstrationen och människor dör bredvid mig. Bara tänk på att din bästa vän, vem är din bästa vän nu? Tänk på den här personen. Att den bara blir skjuten och faller på golvet, på marken där, och det är blod. Och hur ska du reagera när det finns en, alltså en armé som skjuter åt din håll? Ska du gå och försöka hjälpa din vän? Kan du hantera? Kan din hjärna processa allt som pågår? Det är svårt. Och är du 15 år gammal så är det lite svårare också. Så står jag där och jag vet inte hur jag ska hantera det. Då sitter jag och skakar tills jag blivit angrept och tagen till fängelset av säkerhetspolisen. När man säger ordet säkerhetspolis så är det en stor sak. Det handlar om national security. Så jag är 15 år gammal som fortfarande går till skolan. Det är inget särskilt i mitt liv. Jag är ingen unik kille. Jag har inte gjort någonting speciellt i mitt liv för att bli tagen av säkerhetspolisen. Demonstrationen borde inte vara någon anledning för detta. För det är så lite. Det är bara vacker sak som hänt. Och för den vackra saken jag har gjort, att vara med i demonstrationen och säga den goda ordet frihet, jag tas till fängelset. Och under tortyrtiden så frågar du mig, vill du ha frihet? Vad som hände faktiskt när du satt i fängelse. Du var alltså 15 år gammal 2011. Det enda du gjorde var att du var med i demonstrationen. Och plötsligt så tillfångatogs du och hamnade i fängelse. Och som du säger, att man har hört om våldet, men det är en annan sak när man ser det, upplever det. Giselle, du var 14 år 2011. Ja. Känner du igen det Omar beskriver? Och minns du var du var någonstans för 10 år sedan? Ja, absolut. När allting började 15 mars var jag i Aleppo faktiskt. Jag är född och har bott i Hama hela mitt liv, men bara 9 månader har jag bott i Aleppo. Och då började demonstrationerna i alla andra städer, men inte i Aleppo. Och vi som kommer från Hama har ett förflutet. Ja, vi har ju en historia. Vi har ju lite händelser som liknande demonstration. Ja, absolut. På 80-talet. Mm. Absolut. Så vi vet hur brutaliteten kan vara och hur makten kan liksom äta oss faktiskt på den här regimen. Så jag kommer ihåg att min pappa var ju, han kunde inte tro på det, att det här är sant och det här händer, och det här händer ju igen, inte bara i en stad i Syrien, men i många, många städer. Många städer och samtidigt. Och väldigt många människor. Ja, precis. Där du var, det kallades för miljondemonstrationerna, var det så? Precis. När vi gick tillbaka till Hama, vi flyttade tillbaka till Hama. Och jag minns den första gången vi gick på sådana här 700 000 eller 1 miljon i Al-Azi Square i Hama. Det här är välkänt, och jag minns att min pappa bara började gråta för att det här är hans bästa moment i livet. Mm. Och jag såg det, och jag kände också att det här är ju vad min pappa och min mamma och alla de här människor har väntat på för 30 år typ. Mm. Så, ja, jag minns allting, och jag hör vad Omar säger, och jag kommer ihåg hur glada elever var vi när det här hänt, och vi kunde göra lilla protester och demonstrationer i skolan.
Men det var så kort tid. Den här glädjen varade så kort. Ja. Ja. Vad var det som hände då som visade att det här nu vänder det? Den här glädjen kommer inte vara länge. En dag vaknade vi upp klockan 5 på morgonen, så jättetidigt. Och alla grannar vaknar och alla säger att armén är omringar hela staden. Så många började flykta, alltså de som har någon i Damaskus eller Aleppo eller Homs eller vad som helst. Ja, och sen när armén började komma in och in i staden, det var helt kontrollerat. Såg du våld? Absolut. När jag gick till skolan på 2012, faktiskt, det var det värsta året i Hama. Jag gick till skolan och sen Bab Ibli, det var en där människor demonstrerade mycket. Jag hör människor skjuter, jag hör barn gråter. Vi kunde inte gå till skolan på 2 veckor eftersom armén bara satt i skolan och tog den som en center liksom, så att de kunde skjuta för att skolan är lite högre byggnad. Ja, då kunde inte vi gå till skolan i 2 veckor bara för att de är där och skolan är deras nu. Ja. Men, för jag tänker att när man säger så här, det har gått 10 år sedan kriget började, men det är också viktigt att prata om att för 10 år sedan var det faktiskt någonting väldigt vackert som började. Just det här Absolut. Som ni beskriver, det låter ju väldigt så här, men din pappa har väntat på det här ögonblicket i 30 år, det var hans liksom lyckligaste stund och ja, men att det varade så kort. Men hur... och vad hände sen då, efter det? Sen så började regimen kontrollera staden helt och hållet. Det är nu under regimens kontroll. Och sedan har vi inte haft en bra dag. Ja, precis. Kidnappningar. Ja, allt möjligt. De bara... Gatan var deras. Gatan var deras, inte våra längre. Vi kunde inte gå på gatan utan att vara harassed. På något sätt. Och då finns det de som hamnade i fängelse, som togs från de här demonstrationerna, hamnade i fängelse. Och det konstiga här är att det verkar inte spela någon roll hur gammal man är. Så om jag går tillbaka till dig, Omar, här kommer din... liksom del två då i din berättelse som är du är 15 år, du hamnar i fängelse, du är ganska ung, men spelar det ingen roll att du är ung? Det spelade ingen roll, vi fått lika mycket tortyr om det var ju 50, om det var ju 15 eller om det var 90, du har fått lika mycket tortyr. Vakten har inte skilt mellan vakten ser inte dig, utan ofta när du blir arresterad av regimen och kastas i ett fängelse, du får inte titta på vakten för att du ska inte veta vem torterar dig. Sånt. För de ska inte, regimen försöker inte låta vakterna och människor skapa en connection genom att se varandras ansikten. Om jag vänder på mig och vakten ser att jag är en oskyldig litet barn som inte fattar vad som händer omkring, kanske vakten ska ha lite sympati, sant? Och det vill regimen inte se mellan människor. Det är därför de har isolerat både vakten och fångarna genom att inte låta en personlig kontakt vara, genom att se på varandras ansikten och att kunna prata. Så vi fick inte prata, vi fick inte titta på vakten. För mig så har jag spenderat 3 år i fängelset. 3 år
3 år i fängelset med tortyr och svält är ju lite längre än 3 år. Det går väldigt långsamt när du är där, speciellt om du ser att alla människor omkring dig dör. Och du är en av få människor som överlever, och alla de som du älskade någon dag har dött. I tillägg till att jag har ju fått veta eller höra när jag var i fängelset att min familj blivit mördad i massaker i min by. Och då hade jag ingenting ute att gå ut till. Om de har mördat min familj, om de har mördat mina barndomsvänner, bombat min skola och min by blivit bränt, vad har jag kvar? Jag hade ingenting kvar ute. Vad har jag kvar inne i fängelset? Jag hade mina kusiner som var med mig i fängelset. Jag hade Rashad. Men Rashad dog efter 4 månader. Jag hade Nor, men jag hörde att Nor dog. Sen hade jag Bashir kvar. Bashir som jag älskade mest. Så att vara i fängelset med Bashir gjorde det mycket enklare. För att jag hade en person som jag bryr mig om, som bryr sig om mig. Vi hjälper varandra, vi finns för varandra. Vikten av att ha någon som bryr sig om dig är ju så stor i fängelset. Men 1 år, 2 år sen Bashir dör. För att alla människor dör i fängelset. Och sen blev jag ensam. Hur ska jag överleva? Vem ska ta hand om mig om de bryter mina ben? Vem ska hämta min mat? Vem ska ta mig till toan? Jag hade ingen kvar. Det enda som fanns kvar var att jag tog Bashirs sätt att leva i. Och är att jag går igenom så mycket brutala saker och alla omkring mig som lever fortfarande är så deprimerade att jag kan inte bara öka depressionen som finns, utan jag bara står där i min cell omringad av massa människor som alla har ju tortyrmärken och blod omkring, står där och ler. För det finns ingenting kvar. You know? Vad ska jag vara ledsen för? Vad ska jag vara glad? Det är ingenting. Om jag bara hittar någonting som inspirerar människor lite. Om jag bara ler här. Alla kommer titta på mig. För att ingen vill se på en deprimerad person. Sant? Människor försöker hitta styrka någonstans. Och det var det som Bashir gjorde i lång tid i fängelset. Att han sitter och ler och när jag frågar honom, varför gör du det? Det finns ingen anledning att vara glad att le. Han sa att jag behöver inte vara glad för att le. Jag bara försöker hjälpa människor på mitt eget sätt. Ingen hjälper den andra här. Låt oss hjälpa dem på något sätt. Så att de känner att vi finns för varandra. Och då Bashir hade leende tills han dog. Och när han gick bort så var det min tur att ta hans attityd, hans sätt att leva. Då hade jag ett leende. Och då kör jag i fängelset, låtsas vara okej. Okay. Jag låtsades väldigt lång tid att vara okej. Okay, tills jag blev okej. Okay. För den här låtsasleende har genererat så mycket att människor som var omkring mig började bry sig om dig. För att de vill behålla det leendet, den här source of inspiration. Människor vill ju ha det kvar. Så att när jag kommer tillbaka från tortyr, alla de fångarna omkring mig var välutbildade. Läkaren som är i fängelset, som är fånge. När jag kommer tillbaka från tortyr, han tar hand om mina ärr. Och psykologen pratar med mig om min mental hälsa. Och en advokat pratar om hur ska vi bygga en diktaturfri fängelse. Och en lärare ska vi. Hur ska vi använda den här kunskapen som vi har? Jag var ju 17 år, 18 år. Det var det tid för mig att vara i skolan. Då började kalla de här små cirklar som vi byggde i fängelset till skolan. Sen blev jag lite mer senior. Så att jag hade dags att vara i universitetet. Så började jag kalla det universitet. Vi kunde inte snacka dock i fängelset. Man fick inte, om man snackar, vakten hör dig, du kan avrättas för det. För de vill inte att människor ska känna varandra. De vill inte att människor ska veta vem som sitter bredvid dig. Men vi kunde viska alltid när vi visste att vakten var så borta. Då började vi kalla den här små cirklarna som har blivit väldigt organiserade senare till University of Whispers. Vilket var bara vårt sätt att vara coola trots allt brutalt som pågår omkring oss. Vi ville ha ett normalt liv, för det är svårt att ha ett normalt liv när du är fängelse, du får tortyr varje dag och svält, men du kämpar på det. För jag var så jäkla trött på att vänta att döden kommer. Jag ville dö medan jag kämpar för att överleva, inte bara dö som resten av fångarna sitter och väntar på att dö. Och den här, när du tar en action
i lång tid och människor ser goda resultat på dig. Så när jag står där och ler, sen ser människor så goda resultat på Omar, då alla börjar följa den här vägen. För de såg, det finns bekräftade fakta, resultat du kan kika på. Titta Omar, han stod där med ett leende flera månader. Han lever fortfarande. Han försöker göra lite exercises in the morning. Han lever fortfarande trots väldigt lite food, väldigt lite mat, väldigt lite kalorier vi får. Men ändå han överlevt. Då kan vi göra det också. Då kan vi också le. Då kan vi också stå. Då kan vi också kämpa. Och det gav väldigt god känsla in i fängelset för massa människor. Och fysiskt, din kropp anpassar sig. Så att oavsett, tänk inte på ont. För det gör så jäkla mycket ont i början. Men sen kommer du till en nivå där din hud blir bedövad. Du får inte ont längre. För att du var där. Vi pratar inte om ett slag, två slag. Vi pratar om flera tusen slag. Vi pratar om flera tusen timmar av tortyr. Då dör din hud. Du slår dig. Sen, hur mycket? Sen dör din hud. Du känner inte. Så det handlar bara om hur mentalt du tar emot allt som händer inne i fängelset. Är du beredd på det? Så har du inget problem. Ska du faktiskt hitta ett normalt liv för dig i fängelset? För de här människor som är kring dig är ju topp människor i Syrien. De bästa du vill träffa är sitter i fängelset. Det är därför de sitter i fängelse. För de är bästa. För de är kandidater. För att leda ett land. Och det vill regimen i Syrien inte ha. Presidenten i Syrien på Kjell Assad vill inte ha en god kandidat som människor skulle välja. Och de alla sitter i fängelset. Ha äran att vara med de här människorna. Helt, det är bättre än att gå på Stockholms universitet. Jäklar, det är så bra utbildning jag har fått. Och människor man får budskap från varje människa man träffar där. I tillägg till energin man får. Att trots allt vi går igenom. Vi sitter här och investerar i vår tid. Vi investerar för vår framtid inne i fängelset. För att jag trodde inte att jag kommer överleva. För att när jag ser 18 000 människor som dör med mig. När jag bara sitter och markerar varje död kropp varje dag i så lång tid. Ute. Frihet blir så långt bort från verkligheten att du tänker inte på det längre. Så att när jag började jobba i fängelse för att ha ett bättre liv, så var det för ett bättre liv i fängelset, inte för ute. Men sen kom jag ute och då kunde jag implementera en del av de här, deras legacy, det kunskap som man har fått från fängelset. Har vi frågor med oss? Glöm inte att om ni har frågor att ställa till Ghazal och Omar, så skriv det i chatten. Det är väldigt stark berättelse och det är på ett sätt orealistiskt, känns det som, att vara så ung och torteras och att du lyckas också göra någonting av det och överleva. Men det som händer sen, det är att du på ett sätt lyckas komma ut 3 år senare. Du väger 35 kilo och är väldigt sjuk. Men berätta, du kommer ut en dag. Ingen berättar för mig att jag kommer att komma ut, utan det var ju avrättning. Så tar du mig från dagen där människor ska avrättas, lägger du mig i ett rum i 48 timmar. Vi hade inga klockan, vi hade inga kläder, vi hade ingenting. Men du vet att det är ju en till som har gått, för att vakten, det finns skift, alltså dag och natt skift. Så att du vet att när vaktens klocka bippar, så är det en timme som har gått. Och då kommer vakterna dag och natt och frågar mig i 48 timmar, hur vill du att vi mördar dig? Ge oss en kreativ svar. Alltså ett kreativt svar på den här frågan. Du måste vara kreativ. Du har inget val. Annars så får du väldigt mycket tortyr innan du dör, och det vill man gärna inte ha. Jag lyckades vara kreativ. Min hjärna har inte blockerats i fängelset. Jag kunde tänka, jag kunde ge svar, jag kunde ge väldigt brutala svar, men sen tar de mig, lägger mig på gatan och en vakt bakom mig, en militär, och bakom honom en rad av soldater, så säger han, snackar lite skit, sen så säger han, ladda, sikta och bara skjut. Du bara hör pum! Och det tinnar i ditt ding. För det var så nära. Och då har
Då vet man inte om man dog eller inte, för att man har inte dött tidigare, så att man inte vet exakt vad känslan för döden är. Så skjuter de kan inte missa, sant? För de är så nära och de är så många. Då har jag dött. Det var så min tanke. Jag har dött och jag vet inte hur ska saker ska gå till, för att jag också trodde på efterlivet. Jag tror inte att vi är i efterlivet just nu dock, så tror jag att jag dog inte. Jag överlevde, jag vaknar mitt i ingenstans och jag ser träd för första gången efter 3 år. Fågel som flyger för första gången efter 3 år. Det kändes som att det var första gången i mitt liv. Jag ser bara, jag andas luft som luktar annorlunda. Det finns färger, du vet, för första gången efter lång tid. Sen så vet jag att min mamma har ju mutade lite människor för att smuggla mig ut från fängelset, och jag är så sjuk och behöver smugglas ut till min mamma som finns i Turkiet. Vägen till Turkiet är inte enkel, men jag lyckades. Pengar gör det en hel del saker, men korruption har varit väldigt viktig att använda, och då kom jag till Turkiet, träffa min mamma. Men sen min mamma sa, jag inte riktigt kände igen på grund av att jag tappade i minnet lite på grund av tortyr och svält i så lång tid och var sjuk med TBC. Och där fanns inte så mycket tid, jag isolerades för att jag hade TBC och det smittar. Sen bestämde min mamma, för att jag fick ingen bra behandling, så bestämde min mamma att nu är det dags att du åker till Europa och får behandling. Att du dör medan du försöker, det är bättre än jag ser dig dör här, bara vänta på döden. Då åker jag med gummibåt. Min lillebror Ali som var 10 år gammal som överlevt. Så när jag kom ut från fängelset tänkte jag, men familjen dog egentligen, har jag hört i massaker. Men sen så var det inte så, utan min pappa och 2 bröder dog. Resten överlevde från emergency exit när de brände i huset. Men så åker jag med min lillebror 10 år gammal Ali, så kommer vi till Grekland. Och det var i Europa, för jag har ju varit i fängelset, jag har inte hört någonting om flyktingskrisen eller allt sånt. Jag visste inte att människor åkte till Europa, utan jag bara hörde det de senaste 2 dagar. Nu åker vi. Och det fanns ingen destination du är på väg till. Alltså det fanns ingenting. Jag sitter med båt, jag åker för att få medicin. Så kom jag till Grekland. Och där märks inte som att jag är på väg till någon sjukhus, utan de bara placerar dig någonstans så att du åker till nästa land. Och nästa land skickar dig vidare till nästa land. Så det bara finns en kanal som du ska som ger dig directions. Så här ska du gå till nästa land. Så kommer jag till Tyskland. Och Tyskland var ett perfekt land för att få medicin för TBC och behandling. Men första ordet jag hörde var, ta av dina kläder, av vakterna som stod i flyktingsläger. Så va? Ta av dina kläder. Vi ska kika om du har ju hash, vapen eller någonting. Så titta. Det var sjukt. Titta, tror du att jag vet. Och där är ju, pratar jag arabiska. Jag kunde inte snacka svenska eller engelska dock. Då finns det alltid translator. Tolk som finns där, så översätter. Och då stämmer jag att jag går ut. Jag tar inte av mina kläder och känner mig igen i fängelset. Nej, jag helst går ut i gatan med min lillebror. Vi sover på gatan 2 dagar. Och då pratar vi i november, december. Ganska kallt i Tyskland. Så sover på gatan, sen åker vi till Danmark. Och Danmark bara, vi var typ i kö till nästa plats. Och nästa plats var Sverige. Vi fattade inte att det var Sverige, för att vi åkte bara tåg i 30 minuter, 40 minuter över bron. Och du vet, jag kunde inte ge flaggorna för länder än. Och vi hade inga internet, vi behövde hitta wifi någonstans. Då fattade jag inte vart jag är någonstans. Ingenting var tydligt för mig. Och så kommer vi, så är vi i Skåne. Så tar de oss från flyktingsläger där och tar dem mig till sjukhuset. Där kommer läkaren och ska undersöka mig. Jag har typ säga, var är dina skor? Jag hade så lång väg, jag har gått så mycket att jag kunde inte ha skor på mina fötter hela tiden, för att jag hade inga skor i 3 år i fängelset. Jag fick tortyr på dem, det var ganska svårt att gå med skor. Det var lättare att gå utan skor, så att jag kastade dem. Så kom jag till sjukhuset, första frågan som läkaren frågade var, var är dina skor? Så har man sagt, skåne kan du höra. Det var ganska trevlig start. Sverige har erbjudit mig det som resten av Europa inte erbjudit mig. Att vara i sjukhuset och en läkare som tar hand om mig. Och Giselle, du gjorde också en liknande flykt ungefär. Yeah. Mm. Berätta om din flykt.
när du inser, din familj inser att ni kan inte vara kvar i Syrien? Ja, då hade jag, var jag slut med gymnasieskolan. Jag hade tagit mitt resultat och allt, och sen min pappa, mina två systrar var redan utland. En i Egypten och en i Turkiet. Och då sa min pappa att du kan inte gå till skolan här, till universitetet, för att jag ville plugga någonting politik, alltså relaterade. Och det är lite svårt förstås i Syrien. Jag kan inte gå till någonstans och de bara accepterar dig. Accepterar inte. Nej. Och jag kan inte prata och säga vad jag vill. Och, då kände min pappa att vi har ingenting kvar här, och det blir så svårare och svårare dagen efter dag. Så vi flyttade till Turkiet, varit där för faktiskt 1 år och 3 månader har jag bott i Turkiet. Innan så försökte jag bara ha scholarships här och där, och Egypten och Libanon och sånt. Men sen vissa saker händer inte som vi vill. Vi hade mycket problem med visum och sådana saker till andra länder. Så ja, mitt liksom, det enda som jag hade var att flytta till Europa. Och det var typiskt samma flykt, båten till Grekland, och sen från Grekland man bara tar bussar och sen går mellan gränserna på fötterna. Och det var jag, min syster och min kusin. Det tog 30 dagar för oss att komma fram från Turkiet till Sverige. Och då var Sverige vårt val, liksom, för att min kusins föräldrar var redan här och vi tänkte ha lite familj runt om oss. Visste du någonting om Sverige innan också? Ja, jag hade faktiskt några vänner som var här. Mm. Så jag frågade liksom hur det är och hur det funkar. Och hur kan man gå fram liksom med studier och sånt, för att det var jätteviktigt för mig. Ja, och vi bestämde oss att det var liksom den bästa alternativet. För att om mina föräldrar ska följa oss, då hade de lite släktingar, lite familj att vara med. Och det har hänt. Men om jag får fråga er båda, och nu har det gått 10 år. Ni befinner er i Sverige. Jag vet att Omar, du har sagt att syrier är ambassadörer runt om i världen för att återuppbygga Syrien. Upplever ni att det finns möjlighet i Sverige att kunna göra det? Gisal, upplever du att det öppnas upp en möjlighet att fortsätta? Eller hur känner du idag? Eller vill du lägga allt som har hänt i Syrien bakom dig? Nej, absolut inte. Jag kan inte lägga allting bakom mig. För flera människor är det inte realistiskt, men för mig, jag lever varje dag och jag tänker, för det är mitt hem, va? Det är mitt hem. Och man kan inte bara slänga bort sin hem från minnet, från hjärtat, från hjärnan. Så jag alltid tänker, och allt som jag har gjort sedan jag kommit till Sverige är för att kunna göra bättre i framtiden för mitt hemland. Så mina studier, allting jag gör, alla aktiviteter som jag är med på, det är allt för att jag vill göra mitt bästa. Det kanske inte är enough, jag vet inte. Men jag försöker göra mitt bästa. För att
Syrien är målet. För mig, Syrien är målet. Mm. Allt som jag gör just nu leder till Syrien. Mm. Omar, vad säger du? Ambassadörer runt om i världen. Jag har så enormt mycket respekt och tacksamhet för det som Sverige har erbjudit till, till Syrien. Vi fick hem, vi fick utbildning, vi var välkomna. Och det är ju enormt viktigt för en människa som kommer från krig att kunna få leva ett normalt liv igen, att kunna få ett hem. För det är inte enkelt, det är inte självklart att man får ett hem, det är inte självklart att man får vara trygg igen efter att man kommit från kriget, att komma bo i ett land och få trygghet, polisen som finns för att du vet, göra att du mår bättre, du mår trygg. Det är inte självklart för Syrien. Så att när jag ser människor från Syrien som finns i Sverige, som pluggar på universitet, som läser till läkare, till ingenjörer, det är ju exakt det vi behöver. Det är exakt det vi behöver. Vi utbildar oss i toppuniversitet i världen, så att ifall en dag vi lyckas och gå tillbaka till Syrien, då kan vi bygga om Syrien. Att vara i Sverige, lära sig av den här svenska upplevelsen, att finna sig i ett samhälle, att förstå systemet, hur korruption har blivit tagit bort från systemet, hur alla institutioner funkar, hur demokratin implementerar. Allt detta är ju så viktiga kunskap. För en dag vi återvänder till Syrien, då har vi en upplevelse, då har vi förstått hur demokratin kan funka. Hur kan vi implementera det för allas rättigheter? Tänk om vi enkelt får bara regimen faller på en dag, så har du aldrig fattat demokratin ordentligt. Det är svårt att implementera det. Det är inte omöjligt, det är ju svårt. Det gör det mycket lättare att vi har ju miljoner syrier runt om i världen och upplever demokratin och trycker sig fritt, lär sig respektera varandras åsikter. När de återvänder tillbaka till Syrien så är de med mångkulturella människor, väldigt open-minded people, som är ju lite enklare för dem att bygga upp landet. Så jag är ju väldigt tacksam för varje land i Europa och i världen som tog emot syrier och hjälpt dem att nå deras personliga mål. För syriernas personliga mål är det som kommer bygga Syrien i framtiden. För var jobbar för sitt bästa? Om var jobbar för sin bästa, så har vi det bästa för alla automatiskt. Så att genom att vi gör det bästa vi kan, genom att vi utbildar oss och gör bra jobb hela tiden, vi inspirerar svenskar, vi inspirerar europeer, att vi är självständigt folk som verkligen kämpar för frihet mot korruption. Vi bara bevisar för världen för att Syrien är ett land som är värt att vi investerar i, att vi lägger oss politiskt, ekonomiskt och militärt i, att vi bara skyddar de människorna i Syrien. Det är vi flyktingar som bevisar det. Tack så mycket, Omar. Och Giselle, vad skulle du önska av samhället i Sverige idag? Om du skulle göra ett medskick? Att inte glömma oss. Att försöka... Jag vet att det är krångligt i Syrien. Det är lite svårt att hänga med, för det händer saker alltid och det är alla länder som möjligt som är inne. Men glöm inte oss och försöka och alltid följa med och se hur kan du hjälpa. Det kanske är en liten förening här som du kan stötta. Det är kanske lite aktivitet som du kan vara med på. Det är bara en protest på 2 timmar som kan faktiskt göra skillnad. Så glöm inte oss, försök att alltid ha koll på vad är nyheterna i Syrien och försök att stötta så mycket som man kan. Om alla gör sitt bästa, då är det inget mer man kan fråga. It's good eller? Enough. Om alla gör sitt bästa, it's good enough. Omar, vad skulle du säga, vad skulle du önska, vad skulle du göra för medskick till svenska samhället idag? Det är ju lätt att känna sig hopplös. Det är ju lätt att känna sig helplös. Man vet inte exakt vad man ska göra för att hjälpa människor. Man har ju ett gott hjärta, man vill göra. Man vill skapa skillnad, man vill skapa ett värde.
för världen. Men det är svårt. Det är ju så komplext. Det är ju så komplicerat. Vem ska jag hjälpa? Vem är rätt? Vem är fel? Jag själv tänker på de här frågorna. Jag vet att hela världen tänker på de här frågorna. Men det är viktigt att du har rätt, eller kämpa för att ha rätt source till din information. Låt inte regimen sprida sitt budskap. Regimen som har mördat sitt folk, att bygga den här narrative som vi följer. Det är regimen som har skapat den här idén att konflikten i Syrien är så komplex. Om du går in så stöttar du fel grupp ofta. Du vet inte vad du gör. Akta dig. Kom inte nära den här konflikten. Den är så blodig. Det är ju inte det. Regimen mördar sitt eget folk. Detta är ju Syrien idag. Regimen är det som vi kämpar mot. Som vi behöver hjälp att kämpa mot. Det är ju enkelt. Under processen finns människor som behöver humanitär hjälp, psykologisk hjälp, väldigt mycket. Du kan bidra på massa olika sätt. Du kan bidra genom att, låt oss börja med det enklaste. Som är gulligt att göra. Du kan skriva ett meddelande. Bara ett meddelande med hoppfulla ord som vår organisation, The Syrian Emergency Task Force, kan ta ditt papper till ett barn i Syrien. Sätta här, det finns en svensk tjej eller en kille i andra sidan världen i Europa. Där vid isbjörnar som bryr sig om dig. Läs det. Och då ger du så mycket hopp till de här barnen. Att de kan kämpa för att utbilda sig, för att kunna vara någonting i framtiden. Det är det lilla du kan göra. Tänk inte bara att du ska inte stoppa kriget. Det är ingen ambitions ansvar. Det är hela världen. Det är international community som gör det. Men du kan bry dig. Det är jätteviktigt bara att vi vet att du bryr dig om situationen. Det är så viktigt att du läser lite. Gå inte, jag läser inga artiklar. Jag går inte och läser alltså 700 ord artiklar. Läs bara de här titlarna. Du har tid, alla har tid. För du ska hålla dig uppdaterad. Så att du vet vad händer i världen. För det som händer idag i Syrien kan hända hemma hos dig imorgon. Det är viktigt. Du har ju 1 miljon. Alltså det har 500 000 syrier som finns i Sverige. Jag kan inte statistiken än, men det är så en stor del av samhället. Och försök aldrig att förstå den fysiska upplevelsen av tortyr eller brutaliteten. Det som du behöver förstå är känslan. När du vill prata om någon som har varit i Syrien i kriget, försök inte fatta det, för du har inte gått igenom det. Utan bara försök tänka på känslor. Omar, var du rädd? Ja, jag var rädd. Jag kan berätta om min känsla. Hur rädd jag var, hur jag var orolig, hur jag varit. Hur depressionen känns ibland för vissa människor. Prata om känslor som... Jag vill prata alltid om känslor som svenskar kan relatera till. Alla har varit hungrig lite. Alla har saknat sin mamma, sin pappa, sina vänner. Alla har förlorat någon. Så alltid försöka relatera till känslor som vi har haft som syrier. Inte i fysiska upplevelsen. För det är irrelevant på något sätt. Men viktigt också att du tar ett personligt ansvar. Att du vet att världen är för alla. Och alla har ju ett personligt ansvar att beskydda världen. Och Syrien är en del av världen. Tack så jättemycket, Omar, för att du var med oss. Och för de avslutande orden från Washington. Och man kan, om man vill komma i kontakt med dig, så finns du på Twitter. Och du har också en hemsida för... säg namnet på den organisationen som du leder. Ja, det finns Syrian Emergency Task Force som du kan lära dig genom att kika på hemsidan. Vad är det du kan göra? Som små specifika actions du kan ta. I tillägg till att jag håller föreläsningar, det är det som jag älskar att göra mest. Det kan lyssna ibland, det är informative. Det kan vara inspirerande också. Tack så jättemycket, Omar. Och Giselle, också stort tack till dig för att du var med oss idag och berättade lite om dina också upplevelser, om hur det var att vara i Syrien för 10 år sedan när allting började. Tack till er båda. Tack så jättemycket. Och ni som var med oss och lyssnade, tack så jättemycket. Nästa samtal sker i början på maj och då kommer vi ha temat den blomstrande kulturen och konsumtionen av kultur från tidiga diktaturer. Den här samtalsserien försöker ju prata om internationell politik lite från olika vinklar och framförallt kommer vi fokusera lite på Sydkorea vid nästa samtal. Och jag ska också skicka en hälsning från ABF Stockholm
att det är tuffa tider för folkbildningen, och om du vill vara med och stötta så får man jättegärna swisha på olika sätt för att kunna hålla i sådana här samtal avgiftsfria och kunna bjuda in folk och så. Så tack så jättemycket för att ni var med, och tack till er Omar och Ghazal. Tack. Tack så mycket.